Hej Peter, du har akkurat varit till ett seminar vid Rasmus Ankersen om vinnare av vänner. Vad domtar du för kurs? Ja, det handlar man finns lägga på hur det sätter några ting i perspektiv av ting som man har gjort och arbetar vi väldigt ofta ska dagligen nästan. Här man då försöker att sätta syntende system kan det att ska leda efter kan det ska hitta för att motivera det. När är det motivera? Du efter för Rora för knarror. Tack va? Ja, är så tränare här på ett eller? Jag har ju ofta några vid det unga ger han också näck rekvisen självresne. Men det ger en förklaring på kvui det unga kanske uppföra sig som det nu gör av först och kan man kanske kan göra för att släppa jöken till det och hur man kan röka och hur inte och hur man kan så göra för det. Är det något som vi kanske vill inte överraskande eller något som du kanske mer finns bekräfta att det är som det är? I halt för det mesta så är det ganska några ting som man häver också vägna grona men som man nu finns sett i ett välskipat system så man nu mer bevisst kan för in bruka. Ja, tack för det. Jag hoppas du får kunna bruka det i arbetet vi gör. Tack för det.